Nej, det var 2003 till 2004. Det var ett riktigt sunk. Du är 13 nu. Ja, ja just. Jag frågar precis. Jag börjar ju. Men du, resa med dig, jag är tjock. Jag bestämmer. Jag fan, när jag var 13 så fick jag i alla fall spendera nyårsafton i en trappuppgång. Riktigt spännande. Men nu får du faktiskt sluta dregla över den här bilden.